Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Och idag så har vi hoppat på Rituals-tåget. Jag ska snurra er lite åt sidan. Och vi ska alltså öppna Rituals-kalender. Och alla kommer finnas på kanalen, det finns 4 stycken i år. Och om jag har gissat rätt, för det är fan inte tydligt, för att de ser exakt likadana ut på utsidan, så är det här den dyraste varianten. Den kostar 1899 kronor. Den är värd 3219 kronor. Inte ett jättebra värde alltså. Och det här är deras premium adventskalender. Och det här är den sorten som de liksom har lagt till nyligen. Det finns 2 andra, och sedan har de också för första gången i år en manlig adventskalender. Alltså en som är typiskt manligt kodad. Och ja, jag tänker att vi ska öppna den idag. Jag börjar med den här, och det är alltså premium adventskalendern, hoppas jag. Jag kommer se den när jag kommer in i kartongen. Ni kommer ha chansen att vinna en sån här. Jag har köpt den själv på Rituals hemsida. Jag tävlar ut en, för att jag har beställt en utav varje Rituals adventskalender till er. Så är ni sugna på att vinna en Rituals adventskalender, go for it. Nu ska vi ta reda på om det här verkligen är premiumen. Oj. Jag ska visa er bättre snart. Jo, men det är det. Skönt att veta att jag hade rätt. Då ska jag vända på den här. Det här är ju egentligen då ett koncept som Rituals har haft under åren. Och det är alltså en sån här liten by som man bygger ihop på den här, vad ska man säga, lilla spelplanen. Jag kan ta bort locket så att det ser ut på insidan. Man ska liksom sätta upp den så här. Ja, Lord have mercy, det är mycket monterande, det är mycket legobyggande på denna adventskalender i år. Men man sätter alltså upp den så här, och sen så bygger man små hus på det här. Och det kommer ju obviously inte jag göra. Åh, vad gott den här luktar. Men ni har som sagt chansen att vinna en sån här nere i kommentarsfältet. Och alla regler för det står i min beskrivningsbox som är här under videon. Och I am very excited about it. Jag har köpt den här på Rituals hemsida. Jag har inga reklamlänkar till Rituals hemsida. Finns de någon annanstans så kommer jag att länka dem någon annanstans. Jag vet att den billiga varianten, alltså deras typ standard, finns på fler ställen. Så den kommer jag länka någonstans där det finns en reklamlänk. Men vill ni kunna köpa allihopa på samma ställe, så är det Rituals hemsida som gäller. Och ja, där har jag köpt min i alla fall. Nu hoppar vi in och öppnar det här. Om du för tusan inte vet vem jag är, jag heter Margareta. Så här år köpte jag över 100 adventskalendrar. Och det gör jag för att ni lite lättare ska kunna köpa den kalendern som ni tycker är allra bäst. Eller ge bort i gåva, eller vad du nu vill. Jag dricker ett glas vin idag, för klockan är mitt i natten när jag spelar in det här. Och det är helt enkelt för att jag vill kunna ge de här kalendrarna så fort jag bara kan. Och idag var en vin kind of dag. Jag har haft såna här små pärlor på huvudet när jag sminkade mig. Jag vet inte om det ser ut som mjäll eller inte, men det är så små pärlor. Nu går vi in och börjar. Lucka nummer 1 är... wow! I lucka nummer 1 så har vi The Ritual of Karma. Deras body lotion med mousse, i mousseform. Och den har doften lotus flower och white tea. Jag tycker själv att karma är, luktar jättegott. Vet du vad, jag skiter i det. Jag orkar inte lägga dem på sin plats. Den luktar så gott, väldigt fräsch. Tänk vita blommor, inte så himla sött. Och inte som en tantig blomsort, utan mer en... jag bara viker upp mina ben här för att jag är så jävla varm. Ja, den är i alla fall väldigt, väldigt fräsch. Blommigt, men inte tantig liksom. Och den här mousseformen, jag har precis fått en sån här i ett annat liksom som inte hade med kalendern att göra. Och jag har ställt den i mitt badrum, men jag har inte börjat använda den än. Men det var så många som sa att ni älskade den här när jag visade upp det budet liksom. Så det var ju kul. Så det var, och det här tror jag är fullstorleken, det är i alla fall 150 ml. Om det säger er någonting. Jag gissar att de här små husen är de små... ja, jag hade rätt. Det är, gud, jag håller på att tappa dem, gud lord have mercy. Det här är nummer 3, men jag är säker på att de är ljusen som jag alltid får med. Vi ska se, här är förut en liten kartong med Christmas lights. Som man då kan alltså montera. Ska visa den här lilla hus grejen liksom. Jag lägger dem bredvid, jag brukar spara dem till något annat. Och jag antar att det här och kanske, nej oj, det var en lucka. Spoiler alert, spoiler alert, spoiler alert. Nu kör vi. Aha, den här ligger inte åt rätt håll, nu förstår jag. Varför jag inte såg, det var därför jag trodde det hade med, det var därför jag trodde att det hade med inredningen att göra. För de hade ingen nummer på sig. Men lucka nummer 2 hade vi här. Och det här är, åh, det är en husdoft eller? Ah, det här är The Legend of the Dragon Home Perfume. Och sen är det också en sån här liten Dingle Dangle. Ska man på den här tror ni? Det är i alla fall plum, alltså plommon och cedarwood.
Jag ska se här vad det här är för någonting lite senare. Kanske finns det. Ah, man ska nog hälla på doften på den här. Så kan man hänga den här någonstans. Jag vet inte om jag vill ha en guldblå filifjong som hänger, men kanske. Kanske bakom en gardin. Men det här är i alla fall plommon och cedarwood. Mm. Den här är i alla fall jävligt ny. Och det här kanske är juldoften, det vet inte jag. Men oavsett luktar den sjukt gott. Verkligen plommon. Jag visste inte att det var en doft som jag skulle känna igen om jag doftade på. I'm excited! Jag älskar nya dofter. Den har inte heller något nummer på sig, eller? Jo, det hade den på dun. Tre hade vi ju. Jo, men det var ju ljuset ju. Som vanligt i alla adventskalendrarna från Rituals så får vi alltid småljus. Åh! Oh. Och personligen så älskar jag ljusen ifrån Rituals. Jag köper dem många, många gånger per år. Och förra året så fick mig typ en ny favorit, den som heter någonting, någonting vanilj. Åh, vad jag har bränt dem! Det här är i alla fall Orris Mimosa. Den doftar tvål och lite citrus, tror jag. Gott! Måste jag definitivt säga gott. That's number 3. Where is number 4? 14, 12, 13, 11, 6, 23, 7. Är det den här som är... Nej, det var 12. Ja, ah, den var för stor, jag såg den inte. That's what she said. Oh, jag gillar verkligen de här. Det är också från Ritual of Karma-serien är det här. Men det här är deras refreshing spray. Där man kan alltså fräscha upp plagg. Alltså innan, mellan tvättar. Och vi fick en sån här förra året. Och jag var såhär, men gud, när började de med tvätt? Alltså vi fick en mini. När började de med tvättgrejer? Men jag älskade den. Och jag gillar också tanken på att fräscha upp liksom plagg lite grann emellan tvättar. För ibland kan jag vara så här, det går 4-5 dagar mellan att jag använder typ en kofta eller en kavaj eller whatever. Och sen när jag ska ha den igen så luktar den inte direkt illa, men den luktar inte heller liksom nytvättad och fräsch. Och då är en sån här spray bra. Och den är också i fullstorlek. Det är ju nice. Måste jag verkligen säga. Det här båda är ju fucking riktigt bra. Vad är det nu på då? 1, 2, 3, 4. Då ska vi ha nummer 5. Jag har så mycket myggbett, om ni undrar varför jag kliar och kliar och kliar mig. Så är det på grund av det. Oh, det här är också i den här, och det måste vara en ny doft som jag missat. Eller så är det juldoften. Men det är i alla fall Legend of the Dragon. Och det är en fullstorlek av duschgelet. Åh. Oh. Den här luktar ännu godare. Den här är en definitiv keep. Jag brukar inte behålla mycket från de här kalendrarna. Men den luktar jävligt gott. It's staying. I'm just saying it's staying. 666. Zing. Ifrån Savage Garden, som är deras private collection, så är det deras hemmaspray också. Perfume the interior. Så att det är mycket doft till hemmet. Men jag personligen gillar det. Jag vill inte ha mer kräv liksom. Mm. Wow. Jag hoppas att det också varierar lite mellan kalendrarna. Den är också en definitivt stil. Jag gillar faktiskt de här sprayerna mer nästan än doftpinnar. För att de här kan jag välja själv när det ska dofta. Det behöver inte riktigt dofta hela tiden. Utan när jag städar, torkar av dammar, så kan man liksom spraya lite. Och det gillar jag. Nu då. 7. Is it 6? No, 7. Det där var 6. Där har vi, deras night balm, eller hand mask heter den nu. Och det är en väldigt, väldigt fet natthandkräm. Och det här är deras sleep-serie då, alltså Ritual of Jing. Och den här luktar lite för mycket lavendel för min smak. Alltså den luktar väldigt gott, men jag kan inte gå runt och lukta så mycket lavendel. Jag blir lite illamående till slut liksom. Jag gillar lavendel, men det får inte bli för mycket. Och det här är då Night Rescue Handmasken. Också den är fullstorlek. Det är definitivt, det här är ändå den dyraste varianten, 1899, så jag förväntar mig majoriteten stora produkter i den här. Alltså jag gör verkligen det. Och då har vi ändå några relativt små här, men jag förväntar mig att majoriteten här i ska vara stora, för det är priset så ska de det. Det ska bli spännande sen att se hur de har ändrat, vet. Rituals hade en och så hade de två jättelänge. Och i år har de som sagt 4. Det är en väldigt stort upp. Då måste man ha gjort ett förbättringsarbete, tycker jag. Men jättemånga älskar Rituals kalendrar. Med all rätt. De brukar vara bra. Bara aldrig, ni vet, bäst. Men alltid bra, aldrig bäst. Sen har jag ett litet tomtehus här. Nummer 8. Åh, så gulligt. Jag gillar sånt här. I den här så är det en
Hair och Body Mist ifrån Ritual of Mare. Och det här är min minst omtyckta parfym, eller doft, hos Rituals. Jag tycker att det luktar som en blandning mellan tandkräm och apelsin. Några av grejerna i den här serien har jag börjat tycka helt okej om, men det här är inte min favoritserie. Min favorit är den som jag aldrig kan uttala, med den röda är min favorit. Och det här är inte min favorit. Dock så är ni så många som älskar den här, så jag förstår varför den envisas med att vara med igen. 10 är vi på nu, eller? Nej, vi är på 9. Åh, helvete. Det här är också en serie som alltid är med, och jag tror att det här är deras bästsäljare, kanske. Det här är Ritual av Sakura, och den här luktar så himla gott. Rice milk och cherry blossom. Men jag får dunder migrän av den här. Jag har inte samma problematik med migräner längre. Så jag hade antagligen inte fått migrän om någon i min närhet hade den här. Om vi hade den typ i handtvål eller något lite så. Men jag kan inte ha den. Jag testade faktiskt för några månader sedan. Jag fick den typ i en glossy box eller någonting sånt. Och då testade jag det, och funkade helt okej bra. Men jag vågar liksom inte chansa det, för jag har ändå lite problematik med migrän, speciellt när jag är stressad. Och ibland kan det vara lite svårt för mig att avgöra så här: åh, nu ska jag ha den här bodyshoppen, eller bodyshoppen, den här bodykrämen, för jag är inte stressad. Alltså jag tänker liksom inte så. Men den är jättehärlig och jättegod. Jag bara, min hjärna, det går inte. Nej, tog jag 11 nu? Nej, 9, det här är 10, det är ljus. Gräsljuset är det här. Och det säger jag, det är samma för lukten här, så olika. Det här är Savage Garden. Och den doftar som gräsmatta. Det är jättemånga som gillar den här doften. Det är en väldigt, väldigt maskulin gräsmatta. Alltså i doften. Men jag tycker inte att den luktar likadant som misten. Jag gillar misten mycket, mycket bättre än ljuset. That's not my favorite. Åh nej, jag glömmer bort att jag har de här små kulorna i håret. Eller vad det nu är. De är för övrigt, jag fick dem för övrigt i Essence-kalendern. Och jag älskade dem så mycket att jag satte på dem direkt. I lucka nummer 11 så har vi ifrån, också från Private Collection. Och för övrigt, Private Collection är som lite lyxigare än deras vanliga. Och det här är då deras handtvål i Sweet Jasmine. Och det är bra, våran gästtoa-tvål är snart slut. Då kan jag ställa in den här istället, det luktar jättegott. Gud vad roligt, än så länge tycker jag den här kalendern är jättefin. Alltså verkligen. 12. Där har vi också matchande handbalm i. Den tar vi väl också till resttårn då. Det här är rätt schysst storlek också på handfatet. En av våra toaletter, för vi har faktiskt tre. Det är en som inte används så himla mycket. För den är nere borta vid vårt poolhus. Nå, vi har ett poolhus, hörni. Det är så sjukt att säga. Men hur som helst då, det är inte så stort handfat. Så det är bra att de här är lite mindre. Jättegod doft också, väldigt fräsch. Många av Rituals dofter är väldigt fräscha, de är väldigt kraftiga, om man säger. Här är en stor kartong till, och det är då lucka nummer 13. En stor duschmousse, och det är Ritual of Hammam. Och det här är Fredriks favoritdoft. Den doftar typ eukalyptus, rosmarin. Den är väldigt, väldigt härligt, väldigt unisexig. Gud, jag kliar här. Jag kan inte förstöra sminket, hon klappar lite. Superkul, den här kommer Fredrik gilla, så den får han säkert igenom mig. Om han vill ha den. Jag ställer ändå taggad på den här. Älskar duscharna, de är inte så jättedyra. Men jag tycker det är kul att få dem i full storlek i kalendern. Vad hade jag nu då? 14 eller? Jag tror det. 14 är här, det var den här jag rörde förut, ja. Som jag spoilade för mig själv. Det här är skrubben ifrån Ritual of Hammam. Och den här är jättebra. Skrubbarna ifrån Rituals är jättebra, och den här, den är mer problemerade, men jag känner doften ändå. Den här är så skön, den här kanske Fredrik också vill ha. Det var väldigt mycket i den här kalendern som jag kan tänka mig att spara faktiskt. Vanligtvis så är jag så här, kan spara så himla lite från kalendern och få öppna så himla många. Men det här är verkligen saker som vi kommer gå igenom. Som hemsprayerna, handtvålarna, duscharna, laundrygrejen, grejen och det här skrubb och så. Så inte alls dumt alltså, jag blir fan glad, riktigt glad. Bara vimpar om. Här har vi något litet bebis. Vi har fått deras Glow Radiance Anti-Age Serum. 10 ml, ganska dyrt. Eller, oj, nu förstör jag igen. Jag får inte pilla i håret, låta vara, Margareta. Förlåt om alla de här har ramlat av till nästa. Men det här är, det är jättefint och bra och så. Och ganska dyrt, så det är väl bra. Jag tycker bara att i en kalender som kostar 1900 kronor, tycker att jag hade kunnat få lite mer än 10 ml. Jag måste tycka det faktiskt. Jag får givetvis tycka vad fasen jag vill. 16.
I 16 så har vi i deras sportserie då, som de, det är typiskt manligt kodade produkter. Alltså det är helt enkelt deras manliga line, eller vad man ska säga. Och jag vet inte riktigt varför de här är med. Ni brukar inte gilla det, precis som mig. För att vi vet allihopa att det är majoriteten kvinnor som köper kalendrar. Det finns jättemycket män som gör det, men det är absolut majoriteten kvinnor. Och vi vill inte ha sportgrejerna i. Och nu när de har släppt en manlig, eller alltså manlig, givetvis kan en kvinna också köpa den, jag hoppas att ni förstår vad jag menar. Så tycker jag att det är onödigt att de här är med. Det här är i alla fall både lotionen och den funkar för mig också. Jag vill bara inte lukta som en dubbeldusch, för det är precis vad den luktar som. 18, nej du, ett ljus har vi först i 17. Åh, den här ny smooth violet. Åh, jävla vad god. Doftar verkligen det alltså. Jävla vad god, den där ska jag stoppa i mitt badrum och bränna idag tror jag. Nej, jag ska gå och lägga mig idag, imorgon får det bli sådär. 18. Då har vi en till, läppbalsam eller? Det här är också i en Repair Natural Lip Care. Ja, det är ett läppbalsam. Fullstorlek läppbalsam. Det är kul. Jag gillar att få läppbalsam, jag vet bara inte om jag tycker att det är liksom vad jag vill ha i en 1900 kronors kalender. Om jag ska vara ärlig. Och jag är typ lite rädd att jag kommer bli väldigt besviken på de andra kalendrarna. För att jag tänker typ att det här borde ha varit vad som är i den som kostar 1200 eller vad det är, nästa steg. Jag är lite rädd att det är lite snålt, men det är ofta tyvärr lite snålt på Rituals kalendrar, jag är ledsen. Lucka nummer 19, de är jättebra oftast, men de är snåla. Här har vi en hårdtvål eller? Nej, säg inte att det här är vanten. Den berömda, om det är en vante i en av de här, är det här rättens, vilket nummer är det här? 19. Om det här är en vante, då blir jag tokig. Nej, det var från Amsterdam-kollektionen som vi fått såna car. Alltså förstår ni, som man sätter i bilen. Doftgrej i bilen. Vi har en sån här nu som har typ läder någonting. Den är så fucking god. Vad roligt, den här ska Fredrik också få ta ut till bilen. Jag har ju då inget körkort, men Fredrik har. Och han kör våra lilla Volvo. Så är det med det. Nu ska vi se. 20. Puff. Oh, det här är min favoritdoft. Chinky chinky. Ritual of... Jag tänker aldrig testa och ni, det finns ingen som roastar mig så mycket som ni när jag uttalar saker fel, så jag tänker liksom inte ge mig på det. Men det här är deras i glasflaska Ritual of eller Rich Body Oil. Jag vill ha den här bara som knark vid sidan av sängen när man behöver en jävla hit på kvällarna liksom. Bara, jag häller i det här in i mitt blodflöde. Det luktar så fucking gott. Kul att vi fick den här i 100 ml. It's a keep. Shit, jag tänker bara hålla halva den här kalendern. Det kommer gå så där, hörni, med det här med att jag ska spara lite från kalendrarna. 21. Parfym! Den här har vi fått tidigare, så jag har redan den här. Det här är Rev. Jag har till och med den här i fullstorlek. Den är jättehärlig. Det här är Rev de Hama... Hanam, kanske. Det syns inte riktigt. Den här är i alla fall 15 ml. Den här luktar supergott. Väldigt blommig men ändå väldigt fräsch, som många av Rituals dofter. Jag kan tyvärr inte noterna mer än så här rakt upp. Jag vill inte bryta silet för att jag ska ge bort den här. För att jag har redan den här i både den här storleken och i den stora storleken. Och jag köpte den stora storleken efter att jag har fått den här storleken i kalendrarna. So that's really nice. Nu har vi 3 stycken kvar. Och i lucka nummer 22 så har vi fått deras Purify Skin Brightening Face Exfoliator i 30. Jag har en full video när jag testar Rituals hudvård. Exklusivt i typ en månad eller vad det är. Alltså det är 2-steg video. En när jag använder dem, typ första intryck, och en när jag har testat dem ett tag. Och jag tycker att det är så där. Med det sagt, kul. Jag tror att många kommer tycka om den typen av hudvård. Nu vill jag fuska. Det här är 23an. Och 24an vet vi är ett ljus. Så jag tänker börja med 24an. Jag tänker bara det. Oj, oj, oj. Det här är Wild Fig. Det är... Innan den här vanilla doften kom förra året, så är det här min favoritdoftpunkt. Varje jul, alltså varje julrea, då försöker jag alltid hitta den här, ni vet, det här enorma ljuset som de har. Den luktar så gott. Jag har en sån här i största storleken nere i mitt sminkrum. Och jag borde bära upp det här uppe, för jag tänder inte ljus så ofta där nere. Kanske nu i höst i och för sig. Men den, it's the best. Nu vet jag att jag kommer få en hög sådana små då. Sista luckan då, som egentligen är 23, är... Undrar vilken det är, snälla en god, snälla en god.
snälla en god. Det är Smoothie Violet, så det är den nya då. Det är sån här doftpinna till hemmet. Jag måste dofta den, så den här kommer jag 100% att behålla. Oj. Åh jävlar vad god. Oh wow, okej, definitivt a keep. Och där hörni, så har vi öppnat första Rituales puff adventskalender. Det är bara röd kartong här kvar. Är den bra? Absolut! Jätterolig mix, det är bara några få produkter som jag är så här. Bleh. Jag vill behålla jättemycket, jag hade varit jätteglad om jag hade haft den här kalendern faktiskt i december. Med det sagt, är den värd 1900 spänn? Jag vet inte om jag tycker det, om jag ska vara ärlig. Det får nog återstå att se vad jag tycker om de andra, men jag tycker definitivt att det här är en bra kalender. Gillar man Rituals mycket och vill liksom bulkköpa, så tycker jag att det är ett jättebra alternativ. Det är rolig mix, det är bra produkter. Inte sjukaste värdet, men ett bra värde, nonetheless. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att tävla om den här kalendern, alltså en helt egen som inte jag har pillat på, nere i kommentarsfältet. Alla regler för hur man tävlar står i beskrivningen. Jag kommer också länka alla kalendrar som går att köpa på reklamlänk i min beskrivning. Men de finns på Rituals hemsida om du liksom inte vill gå via dem eller inte orkar vänta eller knusslig dussa. Och happy shopping! Hoppas ni har gillat den, jag vill jättegärna höra alla era tankar nere i kommentarsfältet. Så spring och lämna dem, så ska jag fortsätta öppna Rituals kalendrar.